Tjena! Tjena! Ja, god dag, da. Mitt navn er Val. Jeg representerer Deutschlandet, Deutschlandkonsernet. Vi skulle kjøpe opp litt mark her. Jättesjøst! Ja, ja, vi hadde tenkt oss her. Jättesjøst! Takk for det. Jättesjøst! Det er sjøst, ja. Jo da, det er et sjøst företag. Vi hadde nemlig tenkt her at bygge så mye som et litet motell. Som motell, vi legger det vegar og vi er interessert av å kjøpe. Ja, men jeg har ikke lov for det. Det er for dyrt for det. Jeg har ikke lov med en sånn her kjærre for det. Det går ikke. Nei, det gjelder altså ikke kjærre. Jeg tror at det foreligger et litet, om man så sier det, misforstånd. Jeg har det. Ja. Ja, men jeg har ikke lov for det. Det er sånn her kjærre for det. Min morse, forstår du, vil alltid være med når vi er ute og åker. Nå har jeg en stor traktor her. Forlåt meg, jeg tror at... Så vil hun sitte bak meg. Jo, hva for faen, jeg sitter i bagageluckan. Förlåt mig att jag bryter, men det är nog ett litet missförstånd. Vi vill köpa mark. Vi vill köpa äppelträdgårdarna. Jätteschysst, men förstår du, vi har fyra barn, förstår du. De kan inte få plats. Visserligen är Evert liten. Han kan ligga så. Men alltså, förstår du, Janet gillar inte att köra fort. Det här är just det. Va-va-vum! Va-va-vum! Ja, förlåt mig att jag påpekar det igen, men det är ett missförstånd. Det är marken vi är intresserade av att köpa marken här. Ja, ja, ja. Det är ganska bra om jag får se det själv. Jätteschysst. Men det är det går inte så bra mot min hud. Nej, men det gäller inte bilen! Ja, vad du tjatar! Jag kan väl inte ha en sån här bil i vardagsrummet! Jag har ju ingen garage! Nej, men det är inte bilen det gäller, utan det är... Ja, förlåt att jag tar i lite, men det är marken vi vill köpa. Ja, men jag har ju ingen körkort! Hur fan ska jag kunna köra den här utan körkort? Nej, jag förstår. Det är det som är fint. Och sen har jag lite rematiskt, vet du. Nej, det går aldrig. Vem är det som ropar på hjälp? Det är hönsen. Egen ofisk! Yeah! Hallå? Det var från Deutschland. Är det någon som kan sälja där? Jag säljer aldrig kvarnen. Men traktorn din är ju jättegrovig. Oh man, oh man. Ramp out of the day.